nu kommit fram till att vi ska köra trekant. God morgon Stockholm. Det är lördag. Jag har haft sovsällskap ikväll. Woop, woop, woop. Inte vem som helst, utan den här tjejen. Som inte vill vara med, men som ändå är jävligt snygg bakom och säger, fan, du ser skitcool ut. Vi är på väg hem till Olivia. Och hon ska göra sig i ordning. Och sen så ska vi åka till Söder. Vi ska alltså på utflykt till Södermalm. Jag är så peppad för att jag brukar liksom inte hänga på Söder. Så det ska bli jättekul idag. Och vi tänker så här. Vi kommer bestämma ett ställe som vi ska åka till. Efter det så kommer vi be någon person på det här stället att bestämma vart vi ska gå efter. Alltså främlingar kommer få bestämma vårt öde för dagen. Hur roligt. Så jag ska gå igenom alla tips jag har fått från er följare på ställen man borde hänga på Söder. Så kommer vi välja ut ett av dem. Och sen kommer vi gå dit. Och så kommer den här dagen, den lördagen, börja. Häng på! Okej, okay, we made it to Skanstull. Och nu ska vi då gå till ett ställe som heter Älskade Traditioner. Som har tydligen de sjukaste våfflorna ever. Jag är så taggad. Liksom inte kan bestämma, jag har panik. Jag har också beslutsångest. Här är Maja, by the way. Och Olivia. Och jag. Men jag tänker antingen så blir det raggmunk. Eller så blir det en halloumi-våffla. Jag kommer fråga vad servitören tycker är bäst. Så det här, alltså jag kommer aldrig kunna bestämma mig. Vänta, kan ni lyssna? Okej, vänta, jag har sett det sjukaste någonsin. Jingle bell. Freakshake. Kan inte vi beställa en sån och dela på? Hej! Okej, du måste hjälpa mig. Jag vet inte om jag vill ha raggmunk eller halloumi våfflan. Jag kan verkligen inte raggmunk. Men då kör jag en sån. Och sen en jingle bells freakshake. Det här har precis hänt, okej? Det här har precis hänt. Har ni sett någon sjukare shake? Det här är helt galet. I remember when I lost my mind. Ska man liksom ens... Ja, men det var en saffransbulle. Ja, jag såg den. Det här ser ju då godare ut än vad jag tänkte. Ja, nej, men det här är det sjukaste jag vet. Nej, men alltså, varför kommer ingen? Funkar det inte? Jag måste kolla på den här grejen. Får du inte upp någonting? Mm. Men du måste suga jättehårt. Mm, jag gör det. Nej, men. Oj! Du? Mm. Nu. What the fuck? Okej. Okay. Mm. Man vet ju inte det. Man bara, här. Men gud. Vad är det här? Ja, det är lite... Men gud, det smakar exakt som en lussebulle. Det smakar som en rinnande lussebulle. Det smakar som en lussebulle luktar. Ja. Men alltså, har ni sett på det här? Vad är detta? Okej, det här är min. Det här är en eggs benedict. Och det här är en fläskpannkaka. Och det här är en halloumi. Och så har vi semmelkiken. Alltså, jag är lite taggad för det här nu. Det här istället var det sjukaste någonsin. Och den här. Nej, men alltså deras då semmel. Eller vad hette den? Jag kommer inte ihåg vad den hette. Men det var semmel och... Den är så sjuk, alltså den är så sjuk. Likaså min raggmunkvåffla.
Alltså gillar ni så här raggmunkar och ni vet fläsk, lingon, allt det där. Då ni kommer dö för den här. Alltså ni kommer dö. Det var bättre än kolbulle. Den hälsingländska delikatessen. Vi har en till fråga bara. För vi liksom brukar inte hänga på Söder. Så var tycker du att vi ska gå efter det här? Cheers. Så nu hamnade vi på Nytorget. Här ska vi ta ett glas. Och sen ska vi gå till Ugglan som ligger bredvid. Jag fick ett glas bubbel av en kille i baren. Ja, en kille. Han var väl en man snarare. Men 40-50 kanske. Vi är här. Nu händer det. Nu vart är vi? Alltså, det är bakvägen. Kommer in i köket. Varför är det typ helt dött? Nej, vi kanske inte har gått in fel. Gå ner nu. Vänta, hur roligt är det här? Jag orkar inte. Oj, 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 oj. Alltså jag är lite så här, vart har vi hamnat? Typ lite så känner jag över det här stället. Men det är jättekul. Alltså du kan ju gå här, det är ju helt enkelt. Nej men alltså Maja, du kan ju gå på sanden. Jaha, men gud, hur mycket att du kan träffa. Alltså det här är så random. Vi har nu kommit fram till att vi ska köra trekant här ikväll. Nu ska vi bara hitta den killen. Visa att vi ska köra trekamp. Okej, är vi redo på tävling? Ja, nu kör vi. Du börjar. Ska jag börja? Oh, den var bra. Okej. Ja, men det var bra. Nu händer det. Den avgörande matchen. Jag tänker att vi får köra en. Takbar som är sjukt nice. Vi frågade då en kille på Ugglan om vart vi skulle gå och han sa att vi skulle gå hit. Och sen nu så har jag matchat med en kille på Tinder som bor på Söder. Så jag bara, var ska vi gå efter himlen? Så han har nu tittat oss på ett ställe som vi kommer gå till efter himlen. Nu är vi på Exit som är typ en liten såhär lounge tapas ställe på medelplatsen. Vi äter lite nötter och vi dricker lite. Och det är väldigt såhär lugn stämning här. Så det är här vi är just nu. Okej, nu är vi klara på Exit. Nej men hörni, vänta, nu är det liksom, nu händer lite mycket saker här. Vänta, vi får höra oss då. Okej, alltså dagen på Söder har varit underbar. Men när vi alla kom på idén att vi åker in och käkar middag inne i stan istället,
Så blev vi alla så glada och bara ja, det känns som en så bra idé. För jag kände typ ändå lite att så här, söder, vi började på topp. Men ju längre det gick, desto lite sämre blev det. Så nu har vi varit hemma hos mig och vi har bara bytt om. Jag bytte typ till ett par skinnbyxor. Och vi tänkte gå och käka middag någonstans. Antingen typ supper eller papas. Jag vet aldrig vad det heter, papas eller papa. Och sen så får vi bara se vart kvällen är. Så det är planen. Ni får inte följa med mig, för jag orkar inte ta med mig vloggkameran. Men vi ses en sväng imorgon också. Puss, och så hörs vi imorgon. Jag har inte glömt bort er, men, eller ja, man kan ju nästan tro det, för klockan är ju 7 på kvällen. Det är söndag. Och jag tänker att ni ska följa med när vi lagar pizzor nu. Vi ska göra lite annorlunda pizza nu, okej? Det kommer inte bli en vanlig skinka och ost. Vi ska inte göra någon sån. Nej, okej. Vi kommer gå härifrån och bara, wow. Hanna är faktiskt ganska bra på att laga mat. Okej. Pizza nummer ett är... Ja, det ska vara löjrom, men vi kör en liten billigare kaviarvariant. Crème fraîche, rödlök, parmesan och gräslök. Pizza nummer två är honung, färskost, valnötter och päron och kronärtskocka som jag håller på och koka just nu. Pizza nummer tre, spenat, prosciutto, mozzarella och vit truffel. Hey ho, let's go. Och så körde vi, tänker jag att vi kör sån här tortilla bottnar. Oj. Så gott. Okej, nu ska ni få se på det här. Hur mys. Gulligummor. Okej, gott. Vi ska hugga in den här innan det blir kallt. There's nothing left to see. You left me in the dark now. And I'm blended with disease. What you do to me. Maybe it's my dignity. Var är Snickers nu igen? You made me rip that all apart now. Oj, alltså det som igår skulle bli en myskväll slutade ju med att vi satt uppe till 2. Det kom några fler av er hit. Vi spelade spel. De drack drinkar. Jag höll mig nykter. Och det var liksom... Nej men alltså jag kom nog inte. Jag kunde nog inte somna förrän typ så 2:30 igår. Så kul men så spontant. Nu är den här vloggen slut. Puss på er, hoppas ni tyckte att den här videon var kul. Jag kommer försöka göra mycket, mycket, mycket mer YouTube nu. Så stay tuned. Puss!